Vad är stumpen? Inom Helsingborg så har vi ett stomnät bestående av punkter som är uppmätta med hög noggrannhet som olika byggare behöver när de ska rätta in sina broar eller tunnlar eller nybygga, nyanläggningar så att de ansluter till den höga precision som finns och därigenom kan få bra precision i sina anläggningar. Och hur många stompunkter finns det i Helsingborgs kommun? Vi har 6-7 000. Och hur har de här tidigare varit tillgängliga för byggföretagen? Tidigare så har vi haft en e-tjänst där du som användare går in och beställer de punkter du vill ha av staden. Det skickas en beställning till oss. Vi tar fram samma punkter fast med högre noggrannhet från våra databaser. Och därefter så skickar vi både punktinformation och faktureringsinformation till kund. Hur sker det nu istället när det är tillgängligt som öppna data? Nu har vi direkt synk från våra databaser till vår öppen dataportal. Användaren kan själva gå in där för att uppdatera data direkt utan kostnad. Det blir mindre arbete för oss, mindre kostnad för kunden.